Ja. Jag var på väg till Malmö hade jag. Så hörde jag bara, han satt och sen inte så hörde jag bara, oj. Vad har du gjort nu, sa jag. Han hade låst hela säkerhetssystemet och alltihop på det där. Sen när vi skulle flyga upp till Umeå. Det var ju på den tiden, det var innan 11 september där. Då skulle han ju få gå fram i cockpiten. Ja, och gå fram till piloterna. Nej, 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 säger den flygvärdinnan. Nej, han får inte gå fram. Jo, han sa, ja, men jag vill gå fram. Han sa, pillar du på en enda jävla knapp nu så jag förhandlar dig. Och så fick han gå fram och sätta sig i cockpiten där då. Och så kom han tillbaka. Vad är det nu, så du lite sur? Jag fick inga klistermärken. Han vill ha klistermärken i det här flygbolaget. Ja, du tryck på någon knapp nu, vad fan, så jag.